Hej alla mina sexiga gamlingar, välkomna tillbaka till en helt ny video med mig, Svensk Drama. Idag är vi inne på Panda Skins. Vi har 900 euro att spela för. Vill ni ha lite gratis grejer på sidan, klicka då på partner i vänstra hörnet. Skriv in min promokod DRAMA, aktivera koden. Sen kan ni gå in på bonuses, promo skins. Och här slänger jag upp två stycken koder till er att använda, som ni kan få helt gratis grejer på sidan. Ni kan få skins, ni kan få gratis openings, ni kan få äpplen, XP, allt sånt där helt gratis med de här två koderna. Så ni skriver in koden, klickar OK och väljer en utav rutorna. Nice. Okej, boys, vi startar med våran sexiga owl case för 86 euro. Let's fucking go. Första casen rullar av. Det blir en owl. Okej, vi lägger in 86 och vi... Oh, den där marble feeden alltså. Okej, det verkar som... Okej, får vi en kniv eller får vi wildfire? Det verkar som vi får... Okej, jag tror vi får kniven. Okej, Navaja knife. Vi fick 71 euro tillbaka, så vi gick lite back på den här casen. Okej, boys, vi går vidare till en holiday mouse för 138 euro. Vi öppnar den. Det är stor chans att få en riktigt fet kniv i den här. Men som sagt, det är stor chans att få bajs också. Så vi ser 3, vad blir det? 3, 6, 9, 12. Okej, okej, kom igen. Jag tror vi får starten. Ja. Boys, vilken fucking profit, 279 euro, let's go! Alltså jag svär, det var typ bara 15% att få någonting nice i den där casen. Yes! Boys, vi sparar den kniven, vi fucking sparar den kniven, alltså jävla man nice. Let's fucking go, stonks! Okej, boys, vi kör vidare till en 166 euro firehorse, let's fucking go. Okej, panda skins, låt oss fucking springa sidan. 166 och vi får... Okej, blue steelen hade varit bättre, men jag tror vi landar på Ursus knifen, va? Eller? Vilken landar vi på? Ja, det blir Ursus knife. I fy fan. 166 la vi in och vi... Okej, 140, helt okej. Alltså shit, fan vad dyra den där sketna kniven. Ursus knife stained, holy shit, skräp mannen. Ja, vi säljer den. Okej, så sidan har en ny case som heter hamster case. Den såg lite smågullig ut. Så vi kör tre stycken utav dem för 100 euro. Ska vi se, hamster. Så vi har inte spelat så många så här low tier cases på den här. Oh my god, hade jag fått den freehanden så hade jag blivit... Nej! Du driver! Nej! Va? Du fick kniv! 170 euro! Holy fuck! Boys, den där casen kostade för mig 100 euro. Alltså en case kostade 30 tror jag. Och vi fick... Oh my god, våran fucking tur! Jesus Christ, 200 euro från 100, vi gick profit 100 euro. Let's go, holy fuck, vi säljer allt det där. Okej, boys, vi rullar vidare till min favorit, panda case för 97 euro. Let's fucking go. Ska vi se vad vi kan få i den här casen. Så, ska vi se, den rullar, okej. Vi ska få någonting mer än 97, den där garnieren, den hade ju suttit jävligt fint. Jag hoppas verkligen att vi får kniven. Okej, det verkar som att vi får kniven. Okej, let's go. 85, lite minus, men vi får mycket pengar tillbaka, vilket är riktigt nice. Vi säljer den. Okej, så vi är liksom profit. Jag tror vi är profit ungefär 300-400 dollar. Så jag tänker, vi kör elefant, två cases, 150 euro. Ska vi se vad vi kan få. Det är antingen den här gutknifen, då går man plus lite. Eller de här bajs, frankling eller amberfade. Och det ser ut som att vi torskar. Det ser ut som att vi torskar tyvärr. Fan, det var synd. Ja, skitsaksamma. Vi torskade den och vi fick tillbaka 3,24 euro. Och aj. Alltså boys, jag vill köra mer hamster case alltså. Vi kör 100 euro i hamster case. Och så om vi förlorar den så kan vi väl köra någon typ upgrade eller någonting med skinsen vi får. Nej. Oh my god, back to back kniv. Stanna. Back to back kniv. Stanna. Nej! Åh, jag trodde vi fick den igen alltså. Okej, vi fick lite skitskins här. Okej, så vi har valt de här skitskinsen då. Så det här är upgraden. På panda skins heter den skin dice. Så vi kommer köra, du väljer antingen om rollen ska vara 5000 och uppåt eller 5000 och neråt. Så vi kommer köra uppåt. Så hoppas vi att vi kan få det där skinnet. Kom igen. Oh, yes! Let's go! Ska vi köra en till upgrade. Från
Star Trek Desolate Space till en, vad fan där? Vi kör lägre. Så kom igen, lägre. Oh my god, vi har fan vilken jävla tur. Okej. Okay. Ska vi köra en back to back. Okej, okay. Vi kör våran souvenircase till en Famas Sticks och vi kör uppåt. Okej, okay. Vi kör över 5000. Nej, fan också. Okej, okay, vi torskar den boys. Men ska vi köra kniven? Ska vi köra? Kolla vilken butterfly. Fuck it boys. Okej, okay, över 5000. Kom igen. Ja! Boys, vi lyckades upgrada den. Oh my god, vilken fucking tur vi har. Boys, Jesus Christ. Vi har omkring, jag tror, 1100 euro inne nu. Och vi börjar på 800 tror jag, så vi fan profit alltså 300 euro. Let's go. Okej, okay, boys, vi kommer köra två stycken hyena case. Vi kör två hyena case, 400 euro. Let's fucking go. Okej, okay, boys, hyena, vi är typ 20% att få någonting bra i den här casen. Snälla. Oh my god, Dragon Lauren. Stanna på Dragon Lauren. Nej. Fuck också. Åh, fan alltså. Det var dumt. Det är dumt att man tror på den här casen alltså. Man kommer torska. Ja, fuck, 50 euro fick vi tillbaks. Vi säljer den. Okej, boys, vi kommer köra Firehorse, 166 euro. Jag tror det här blir sista casen. Vi har ändå Butterfly Knifeen kvar, som jag inte vill torska. Men holy shit, vilka upgrades alltså, Jesus Christ. Okej, det verkar som vi landar på en Asimov kanske. Vilken är bäst? Nomad Knife. Det blir en Nomad Knife helt enkelt. 115 euro. Vi kommer köra en upgrade på den här faktiskt. Okej, okay, så vi väljer Nomad Knifeen till en fucking sticker, mannen. Jag vill inte ha stickern. Ah, fuck it. Vi kör 5000 och uppåt. Kom igen. Oh, yes. Okej, okay. Boys, det kommer vara sista upgraden. För då har vi faktiskt gått plus om vi vinner. Oh, den där kniven vill jag ha. Okej, okay. 224 euro och vi kör under 5000. Kom igen då, snälla panda. Yes! Boys! Fuck, vi slutar där, fuck it, vi är out. Boys, tack så fan för att ni har kollat på den här videon. Holy shit, vi har haft jävligt tur. Glöm inte av, vill ni ha lite gratis grejer på sidan, klicka partner, skriv in minikod DRAMA, aktivera den, sen kan du gå in på bonuses, promo skins och använda koderna uppe på skärmen. Tack så fan, likea, kommentera vad ni tyckte om videon, så får ni ha en fortsatt trevlig dag.